I just posted this. Fuck off, you're actually looking at me, man. I let that. No, no, you hear you. Come on, I think I'm off. Oh yeah. I think it's time to get more AR. Give me the product. Hey, that's me, okay, I'm not boss. How the AR? Not even the sniper. Woods coming on. Sniper, no. I drop sniper. I obviously sniper. I'm gonna ulti. Lost check his storage tower. Yeah. I got pulled to the shop, that's worth it. You keep calling me a psycho. Got it in my head, careful what you're saying. Think you might be right though. I am this stuff, man. Yeah, I don't know. Fine, nah, I can't need to. I took bounty. Oh, yeah, they did have to the shop. Yeah, they were. I'll dog him. Bad hit. I said it. Get up. Diamond for Karas Nikita. Yeah, if we fight them. I'm gonna dab with that. And Karas. I did it. You just gonna die. Fuck boss. My thing looked at him first. You keep calling me a psycho. And then yeah, dog. Fuck, I'll take on the cat for that one. I don't think we'll check one. Oh, you devoted this copy. Warzone and do a deep in the bucket. I built in some bait. I be. Good up. Circle. IRC, kill the corner. I talk for a combo. Oh, no, no, no. I mean, go on, you're in. I talk for a combo. Oh, the optic on this. I saw the Thomas. Jag ser inte. Jag har hört folk fighta så länge. Nu är det stille. Och jag ska visst. Okej, någon är rätt bak där. Nej, jag vill där folk kommer inte vara bak oss. Aj, det är det, det är det. Fuck, jag kommer ammo. Nej, de kommer. Hvor er det hele? Jeg har ikke noe ammo i det hele tatt, man. Alt er det sniper. Gikk ned der igjen. Åh! Åh, Bonka, jeg sa han er på taket mitt da. Åh, ok, ok. Åh! Ada, noen drepte den. Ada, noen drepte den ferdig da. Ei, hva? Bro, hvor er han? Dani, du kjesker jeg dit. Skal vi gå til tab, David? Til Dani. Nei, ingen er det. Nei, noen prøver å skite ned greia. Ja. Bak deg. Fuck. No, bro! Bro! Jeg hadde 30 skudd under reloaden der, var det ikke greit. Fuck, jeg kom bak meg. Ah, that's good news. That was that folk even prefer us.
fan är det för ut på? Nej, ska vi ta den? Vadå? Är det sjukt, är det sjukt? Nej, där är fyra, där är fyra. Var? In i huset där. På huset. Åh, han är inne i huset där. Ja, han är på. Oh shit! Han har loadat oss på. Det här är skitbra, men vad fan. Bro, first time. Åh, det där är tappat. Ser du att det var det var det var bara bro den sniper. Oh. Men den snipern där och aj A3 bland annat typ där. Jag vill att det är tillbaka. Dräpte han karen där eller? Ja, ja. Ja, de blev inte. Nej, nu kommer den med. Vänta, tränger du ammo? Ja. Har du gjort det? Åh, 44 meter. Är det med soldier kommer jag ta? Åh, vänta, jag kommer att köpa. Han är ute, han är ute. Jag tar honom! Jag tar honom! Jag tar pengarna mina och köper mig tillbaka. Ah, fuck. Jag fucking bara glömde jag gulade. Jag tar pengarna mina. Ja, du brukar ta sådana här för nästa service. Det är fist man att ta, fuck. Jag har två folk i 2 meter som har rasat. Nej, det är fan kan där alltså. Nej, det är shot lika vi. Jag vet inte. Alltså, vad är det? Det är se på hardfitten det finns. Vad är det fettigt, men se på hardfitten det finns. Ja, löp till vänster. Det är som bakbänken. Greit, Nikita, du är team leader. Vad är planen? Vad är planen? Jag har legit planen här. Greit, last planen. Jag lök under. Jag lade mig på toppen. Eller inte, jag bara är. Det är någon på den toppen där. Blast. Ja, då var ni. Åh, tillbaka! Då kan det gå fram. Är det sick? Det var en kar där, men alltid tok han. Ja, ska jeg gå der? Ja, du kan ta det lukte ditt der. Jeg tok lowdaten din. Jeg tok lowdaten AR-en din. Ja, da har vi alt. Det er en veldig kombinerende bil her. Fuck, kar. Ok, Lass, vi kan ta den, og så kan vi ta lowdaten. Ah, fuck, det er fisk, da. Det er aldri jeg glover fisk, du. Oh, yeah! Nei, det var nesten. Fuck, det. Jeg håper nå å bli på diskjermen der, ass. Da vi... Det har gått på den... Fuck, ass, jeg så den kameran for sitt. Fuck, man, hva faen? Man, Dani, hvordan døde du mot en kar? Men da, jeg ser, det som var da, jeg trodde det var kun på ammo, man. Åh, ting blir med livet. Jeg gjør det. Hvis jeg har 20 mer igjen. Ok, jeg tok gratis self-revive. Ok. Så man får én ting for mye vid livet. Ok, greit. Godt. Til man kan revive gratis, jeg sitter på oss. Jeg la oss gå inn. Tjener den her, man. Thank you.
Oh, by the end. Just never get you back. Eller egentlig trenger vi bilen. Jeg vet ikke, ikke det altså. Ja, jeg tror ikke vi trenger den. Vel, la oss se oss litt rundt. Kanskje den her. Og UAV. Har du gått bilen? Jeg tror ikke vi ser oss. Ja, jeg kan ikke se oss. Nå vil vi gå til fokus. Nei, fuck det der, man. Bo, se på sirkel. Du dør i en linje. Bo, det ikke så. Se på sirkel nå, bare se på sirkel. Bare se på sirkel. Nei, det finnes jeg. Det på midten. Åh, vent. Det betyr folk her, fuck. Var Bantin som foran oss? Ja, det var faktisk. Ok, ok. Åh, noen skjøy. Men hvor skjøy? Vi skyter ett lands av den retningen jeg tror. Ikke manka jeg så bare. Så bør vi bygge mye. Prøve å sønne den åpne området og snipe. Fuck ass, man hikker ikke. Men prøver du å hitte, bror? Bro, jeg trodde du sa hikke. Men prøver du å hikke? Ah, fuck. Hva faen driter man går der, jo? Bro. Til vårt kjøver? Nei, airport. Ja, jeg så en laser, jeg trodde det var en... Feel eggs, girl. Det var deg. Ja, da brukte du en gang, og hva faen? Ok, Mila, korona. Men jeg fikk legendary. Ah, ok. Jeg liker ikke Boneyard, men jeg så veldig god. Ok, ja, du kan lute den neste. Ja, faen med Boneyard er veldig... Boneyard. Oh. Boneyard er veldig ikke bra. Det er der folk, jeg vet ikke. Åh! Fuck, jeg ser på den. Åh, bra. Holy shit, Mila, du har for god. Bro! Bro! Hvordan du blæste dem ut av deg? Ei! Mann, faktisk, de døde så fort jeg etter hva som skjedde. Ringer du armen? Blæs, jeg har den. Blæs, ja, vi har for god. Åh, du har for god. Holy. Damn, de har også Greve, of course. Fordi, Greve ble nerfet, men folk sier nerfen ikke... Man kan ikke merke den, så... Ja. Det på grunn av recoil, det egentlig derfor. De bør bare ha høyere recoil, så... Ja, det bro, Greve, det laser jo. Åh, ja, de er på den shoppen da. Dani, må du si, jeg skal ikke merke pistolet, se på hva de gjør nå. Bro, jeg trenger ikke en sniper engang, grav jeg for kunst. Med den accuracy. Det er legendary. De løper. Jeg tror de løper sånn dit over. Åh, fuck, noen er ute til meg. Bra,
grabben. Du förtjänar ett rubbmaka den jävla pistolen din. Vad fan? Man, jag bara sprängte. Jag sprängte toppen ut, man. En turist för det. Man, det där fick jag inte med min kopper då. American government. Oh, det är en sån där. Okej, vi går upp och det här. Okej, ingen av dem tar det. Det är rakt upp. Och det ser vi. Ja, jag tror vi löper till. Bra, shit, bra. Oh, leave. De, vi har bounty på skjøyt også på dem. Yeah. Altså, jeg er ikke det råd der. Fuck, jeg ser ikke de klokka. Så vi hadde bounty på dem. Well, tell me how am I supposed to see the magic? Cause I don't believe it no more. Jeg ser dem. Det er to folk rett foran der, Jesus Christ. Åh, det er noen bak oss, fuck. Ja, han er armor break, ja. Bro, han spammer RPG. Ja. Holy. Ja, armor break, ja. Hvordan treffer han? Jeg snakker ikke skudder litt. Åh, han er utenfor. Herregud da. Han må løpe til deg. En døde. Nei, du får lov til at jo. Se, vabba. Fra andre døde også. Tre stykker. Er du enig av solo dem, mens jeg avdi venter deg? Er du enig av de? Åh, jeg klarer ikke å si den, ass. Nei, jeg tenker snarpeskudd, da. Du tenker snarpeskudd? Ja, men. Grabba. Han kom jo bare trakk hodet, ass. Det er siste gang. Ja, og det er slik til skutt. Nei, du sniper nå. Nei, du har lov til å si, du sa ikke gå til skutt. Takk, fucking fuck, jeg er god. Hvorfor gjør du med skutt som er like langt kølla din, mann? Hei, mann. Fann! Du må ordentlig skutt, mann. Sier du? Jeg tror du må gå ned med deg. Nei, ja, da må du vente hvor langt kølla min. Jeg må kan ikke sånn. Jeg får sitte helt sikkert. Ting der, det kan være flere, jeg drømmer. Hva da? Hva er det greia? Jeg tror det er sykt gjennom, eller? Amal, det er skudd med det, smann. Asman. Asman, gi meg skudd som er litt langt kulla din, da. Hva snakker du om kulla din, da? Nå faen, det er litt hjertet ditt. Alla. Jeg visste det var kanis, jo. Asman, er det skade? Skade ble det hvis du snakker om det. Man, det er umulig å hitte dem, ass. Han prøver å snipe, jo, faen. Bro, kanskje vi børjer med her. Det blir en vei opp, ass. Det er skummelt nå. Jeg er enig. Det ble så stille, ingen skyter. Åh, fuck. Mm. Og noen airstriker noen. Noen fucking airstriker det stedet. Nei, noen tar meg. Nei, tar meg. Nei, tar meg. Det er ikke vits, man. Nei, kom.
Eller en källare här. Källaren till Abdi. Grejt, jag passar på källaren. Ja. Alltså vår nästa cirkel här, så det är bara gå för det. Nej, cool. Nej, det är någon 46 som meter om man ser. Jag får förlåda. 42. Ja, jag tror... Hvis jag checkar ut så kan vi se. Jag tror han är sån... Jag vet inte där ett sted. Jag vet inte hur mycket det där är. Jag kan inte se hur mycket meter det är från den pingen mitt framme. Åh, det är tonor. Det är tonor. Nej, på taket. Jag tror det löper hit. Jag tror det är hit. Det är som... Jag är lite usikker. Det är inte samma sted. På taket. Är det huset? Vad är fuller de är i det andra huset? Okej, okay. Ja, det är inte i det huset där. Ja, det är helt upp. Vi kan climb better. Är det juliskutt på folk? Jag tror det blir skutt på folk vi äter. Åh, den kvar där. Han kommer till det. Han är... Han är no armor. No armor? Okej. Okay. Jag tror han kommer klar. Åh, helikopter. Är landat tillbaka. Ja, det är på taket. Han landar upp på taket. Ja. Ja, det är starkt nu. Jag ska gå upp och se om de är här. Är den chocker över? Jag ser ingen chocker. Vad jävlar, alltså. Hur landar du på taket mot man? Vad fan? Välkom. Man, vad? Är det någon som skjuter? Ja, jag sköt på dem lite, tror jag. Ja, det är dig. Både, du fick alltid det upp. Jag fick särskilt. Vill att se dem någon? Vi landar på taket. Där. Den kvar nere här. Det är bara en person. Nice. Jag tror han är där. Där på här. Ändå. Då kroppen hans rullar ned. Var det väldigt många. Det är insane hur mycket accuracy den här grön här har. Oh shit. Ja, vi kan lukka på. I'm only a fool for you. Folk kan sikkert komme opp, sånn, opp her. Nei, opp. Ok. Fuck. Åh, nå har Nikita der tusen her. Jeg måtte chilla fordi vi kan komme. Jeg sitter bare helt ned. Jeg vil nå. Da, Mila, ta et tre. Prøv. Løp deg bak en stein for et tre. Bro, det huset der, de folk har kjøyt på oss. Ja, det er der. Ok, jeg traff han ned med sniper. Ja, det er bare ditt, det er bare ditt for Mila. Bare fokuser deg. Åh, det er bare dem? Ja, det er bare dem. Han er på vinduet. 40 meter.
눈 아프다. 디머지한테 들렀어. 디머지한테 들렀어. 어떠? 아, 내 눈 내도 그래. 나 옷부터 할게. 아리 오빠 할 수 있게? 내 오빠? 난 나를 피해 없는 쪽으로 그냥 옷부터 할게. 아, 나 킬 볼 때 나 둘 볼 때 나 둘 볼 때 나 나 트랙? 어, 내가 트랙 볼 수 있다 그래. 너 됐어, 투애. 야, 다운 나 애한 한 아, 컴퓨터. 애초에만 하나 해야 될 수 있네, 그 냄새. 오, 니키트! 워즈 오브 빅토리! 오프, 미나 브라이어 봐. 나 봐. 아이 봤는데? 야, 야, 이 왕트. 어따 봐. Holy shit. 나 봤어. 나 봤어. 아이 하나 오픈. 하나 오픈 봐. 예. 어, 됐어. 근데 브로, 봐. 앵스 봤는데 나 미친 거. 야, 로기. 야, 야, 오시다. 얘 업부터 할게. 어, 가요. 아, 일단 아이벤트 아주 생네. 아, 아빠. 아, 됐다. 아이, 니키토. 야스 말 한테 번. 아이, 허름이. 오케이. 아이, 허름이. 너, 나, 왜, 왜 말, 왜, 맞아. 나, 실. 실. 아, 아깝게. 애를 꼬마 쓰면 안 돼. 내 업부터 아까 있어야 했어. 진짜 안 했어, 왜 보니까.